God morgon och välkomna till dag 2 av Pikefight. Idag befinner vi oss i Mariefred på Mälaren, Sveriges tredje största sjö. Samtliga lag har erfarenhet från detta vatten förutom Team Storm som är lite otippade igen. Därför tror vi att det kommer bli en extremt jämn tävling igen och det kommer bli så sjukt spännande att se vem som tar hem den andra dagen. Det här är Pikefight 2016, Battle of the Giants. Nu kör vi igen! Och det är 10 kilos. Oj, nej, okej. I förra veckans avsnitt fiskade lagen i Trosa skärgård. Vinnarna, Team Storm, lyckades efter en tight kamp in i det sista ta hem första platsen och viktiga 4 poäng. Tätt därefter kom Söder Sportfiske. Med en fin toppfisk på 92 cm jagade de Team Storm hela vägen, men det räckte inte. Till Mälaren har de ändå fått med sig 3 poäng, vilket ger dem en bra utgångspunkt för resten av tävlingen. Yes! Team Westin kom 3:a och fick med sig 2 poäng. Även de fick en bra toppfisk, men föll på de andra gäddorna som inte riktigt höll måttet. Team Abu, som satsade allt på ett kort, åkte långa vägar för att hitta de stora gäddorna. Grabbarna nötte på i samma grumliga vik hela dagen, men planen gick tyvärr inte hem, vilket gav dem en sista plats och 1 poäng. Okej, efter några timmars sömn har lagen tagit sig fram till Mariefred. Mälaren, Sveriges tredje största sjö med otroliga mängder öar, grynnor och gräsflak. Det är ett extremt varierande fiske då stora mängder gädda tidvis lever pelagiskt. Och där det veckan innan kan vara stendött kan det idag vara glödhett. Mängden betesfisk är 10-falt gentemot skärgården. Och här svälter ingen provfisk. Okej, nu är det dags igen. Dag 2 av Pikefight 2016, Battle of the Giants. Team Storm, vinnaren av förra veckans batalj i Trosa. Teamet har begränsad erfarenhet av Mälaren och är även idag underdogs. Men vi vet ju alla hur det gick förra veckan då de också fiskade på nya vatten. Vi har väl samma plan som igår i stort sett. Vi ska åka och plocka förhoppningsvis kanske 5-10 stycken godkända första platsen och sen gäller det att hitta en run. Vi fiskar bäst. Så. Ja, det är lite våran grej som vi kör i alla tävlingar. Ja, powerfishing. Vi fiskar snabbt och bara smäller av platserna. Känns det riktigt hett att här kan vi uppgradera på samma fläck, då stannar vi och nöter lite. Ja, och väntar in andra förutsättningar och sånt där. Liksom, att det blir lite mer vind eller solen går i moln och så går vi på det igen. Liksom. Team Abu, laget som hade det tuffast i Trosa, känner sig revanschsugna och Tobbe är dessutom en mycket rutinerad mälarfiskare, speciellt i tävlingssammanhang. Vi kommer fiska stort, vi kommer fiska stora gummibeten, kanske någon tailbete och liksom rikta fisket efter de här stora individerna. För nu är det liksom över 80 cm som gäller och helst över 90 cm för att vi ska kunna vara med och fightas. Den stora skillnaden mellan Mälaren och skärgården är att i Mälaren så finns det ett utbrett pelagialt fisksamhälle. Alltså det finns väldigt mycket nors, siklöja, stimfiskar som lever på djupt vatten i de stora öppna fjärdarna. Och som en sån här dag när man ska fånga 5 stora gäddor på ganska kort tid, då brukar det bästa vara att gå ut och fiska väldigt exponerat, grynnor, uddar, exponerade kanter och lyckas träffa när 5 stycken riktigt stora gäddor blåser upp på någon natebädd. Så igår var det grunt och grumligt, idag är det rätt ut på de största fjärdarna. Team Westin, kanske startfältets farligaste lag i just detta vatten. Ronny har överlägset flest storgäddor från Mälaren jämfört med de andra teamen. Grabbarna har garanterat en klar idé hur de ska lägga upp planen för dagen. Så våran plan för dagen är att försöka fiska där lite mera vind, när vinden ligger på lite mera.
Men ändå följa våran plan, våran strategi hur vi ska fiska. Både grunt och lite djupare faktiskt. Sist men inte minst, Team Söder Sportfiske. Utmanaren i tävlingen och har dessutom vunnit Mälaren Cup, vilket får tala för sig själv om det här teamet. Idag när vi ska ut på Mälaren så är vi sjukt taggade. Alltså helt här, det är bara äntligen är vi här. Här är stället, det finns hundratals ställen. Får vi ingen fisk kan vi byta ställe till nästa, till nästa, till nästa. Vi kommer jaga skiten ur de där jävlarna. Vi har en bra plan idag också. Vi kommer fiska mycket spinnerbaits, vi kommer fiska jerkbaits ovanför gräset. Det blir mycket Westin-swim, busterjerk. Vi kommer fiska på ställen med mycket fisk. Och vi ska ha 5 på pappret fort, vi känner lugnet. Det är bara så. Får vi inte det på första stället kommer vi få det på andra stället. Sen ska vi börja jaga stor fisk. Okej, då vet vi hur lagen tänker för att knäcka Mälaren. Nu kör vi igång dag 2 utav Pike Fight 2016. Samtliga team har en tydlig plan och Mälaren bjuder på optimala väderförhållanden. Snabbast båt och först på plats är Team Storm som verkar hålla sig till samma taktik som gårdagen, att fylla pappret så snabbt som möjligt. Just nu så fiskar vi några öar som ligger ganska långt ut på en fjärd som vinden trycker på väldigt bra. Så nu först fiskar vi läsidan här, kollar om vi kan få upp någon och sen kommer vi gå ut på utsidan. Fördelen här är ju att du trycker in så jäkla mycket vatten här och fisk från fjärden och sånt där. Och sen har du gräsbälten på baksida och framsida. Så vi tror och hoppas att vi kan få de 5 första fiskarna vi behöver för att kunna sen uppgradera. Jag har kört snabbt och aggressivt bete för att täcka mycket vatten. Typ det vi kallar för powerfishing. Mycket betesfisk här ute. Nu prövar vi täcka av lite olika. Jag kör ett bete som har lite mer rullande, långsammare gång. Mikko han kör knocker och kör lite snabbare fiske. Vi ser om de kan... Vad det är de vill ha idag. Sitta. Nej. Samma som igår. Jag bara... Ja, sitta. Bra. En liten. En liten. Ja, men vi hovar allting för att vara safe nu innan vi har våra 5. Jo, men den är sexy. Är den inte? Ja, den är sexy. Gränsfall. Nu har Jag tror att den är godkänd. Dagens första. Här jagar fisk. Min livs första Mälargädda. Känns bra. Nockeminnon som fiskade grymt bra med igår. Bete som jag använder jättemycket hemma för det fungerar i de flesta vatten. Du kan fiska den snabbt, den håller balansen. Du kan fiska den djupt för den sjunker hyfsat. Och det är lagom storlek som funkar för både större och mindre fisk. Grymma grejer, prova den. Nu sitter han. Bättre. Bra. Det är bättre. Ja, men det ser ut att vara en godkänd i alla fall. Ja, den där är god. Det är han. Efter snippra. Ja, nu kör vi! Yes! Skönt! Långsam intagning, vevstopp och den inhalerar. Så nu fortsätter vi. Förhoppningsvis står det ett par till godkända här så vi har fyllt våra 5 och kan gå på större fisk. Får hon simma hem. Bra start för Storm igen. 2 fiskar på pappret efter bara 30 minuters fiske. Vidare till Team Westin som också är på plats. Ronny kan dessutom Mälaren innan och utan till. Ja! Oj.
Ja, skapligt. Ja. Okej, Thomas. Ja! Ja! Yes! Härligt. Bra start. Det gillar jag. Ja, det börjar bra i alla fall här. Vi har missat två stötar och så högg den här nu då. 88. Så det var bra. Fin start på morgonen. Ja. Grym start för Westin som drar igång direkt. En 88 cm gädda på en klassisk sked, ramdraget. Ronny verkar veta vad han håller på med. Söder Sportfiske är framme vid sitt första ställe och grabbarna är taggade till 1000. Nu ska vi börja vårt första ställe. Det har vi aldrig varit förut faktiskt. Kan man inte tro, men så är det. Vi ska fiska en kant upp mot en grunna som håller. Och jag ska träffa den här 3 meters kanten. Växterna i Mälaren brukar gå ner till 3,5-4 meter max. Så vi ska försöka ligga lite utanför, kasta upp mot den kanten. In i växterna och sen gå precis över kanten. Och ska vi locka lite fisk som ska stå där. Kommer köra en Westin swim och ett spinnerbait. Får se vad som kan vara melodi för dagen. Jag kör med en Rad Dog spinnerbait. Ett suveränt sökbete. Man kommer inte så långt med dem. Men det går att fiska igenom växtlighet, vass, allt möjligt med dem hela tiden. Tanken med hela den här galgen är att de här roterar ovanför, lockar fisken. Den här lilla trasselsudden som det ser ut ska se ut som en fisk som simmar under. Och så kommer fisken bakom och så nyper de över de här. Och med 2 enkelkrokar riktade uppåt så kan det studsa över nästan vad som helst utan att fastna i. Ändå krokar det bra på gädda faktiskt. Ser ut som en julgrans pynt typ. Men fantastiskt att fiska med. Ett riktigt så här sökbete. Inte riktigt rätt typ av växt här, men det är växter. Där, ja! Nej! Fan också. Lite bättre. Bra där. Nu brände jag lite skaplig firra alltså. Vad är det? Den kändes bättre. Fan, jag är skeptisk på det där. Oh, jävlar! Ja, där! Ja, det här är... Det var en fisk. Jag har inte ens gjort i ordning. Jävlar. Jag nästan så vill hoppa ur. Niklas släpper tillbaka lagets första fisk. Ingen bjässe, men ändå en viktig gädda. Team Abu ligger mitt ute på en stor fjärd och fiskar av ett grundområde med gräs och sten. Grabbarna har redan 3 fiskar på pappret. Den var ganska liten. Nej, den var fan inte stor. Men det var i alla fall en gädda. Jag trodde också det. Jag tyckte den såg... Det kändes bättre. Den såg bättre ut. Den såg skitstor ut ett tag. Ja. Bra. Nu sätter jag in den här. Nice. Hej den lilla där. Ta en till. Ta en till. Jag ser på structure scannen att det är så här jättemycket gräs här till höger om oss. Jag tror idag, det spelar ingen roll om du tappar gäddorna som är under typ 80 centimeter. Nej. Alltså ska du vinna, då spelar det verkligen ingen roll. Ska du bara ha en poäng, ja då kanske det kan vara bra att få upp 75orna med, men jag tror verkligen det kommer krävas stora gäddor här för att lyckas idag. Återigen är grabbarnas plan att vinna eller försvinna. Och det dröjer inte länge innan Tobbe drar på en större fisk. Ja! Det är godkänd fisk va? Äntligen. Vad säger du? Vad har du fått på? En fin gädda på. Nej. Ta det lugnt. Låt den komma upp. Okej. Vänta. Ja, jag väntar. Vänta. Fan! Åh, det aktar du igenom också. Fuck vad han drar.
Tappar du? Nej. Fy fan. Nu kommer han. Där är han. Nice. Härligt gubben! Jag visste det. Grejen är den att de här gäddorna, de står på de här ställena. Man måste bara ligga och nöta. Nu kan vi kan ta 5 sådana stycken på en halvtimme nu. Ja, den var fin. Ja, den här är fin. Äntligen. Då har vi 5 sådana där. Så Det tar vi. fin den. Jävligt fin. Fin gädda. Sen ser de ut på Mälaren. Ja. De stora. Jävligt nice. Det är nice va? Oj, vilken fisk för Team Abu! 101 centimeter! Snyggt Tobbe! McPike verkar stå högst på menyn idag då all deras fisk kommit upp på just det här betet. Det är ingen snack om saken att det här är en utav Abus Big Five-fiskar. Det här är precis vad de behöver efter gårdagens sista plats. Med 374 cm efter bara någon timmes fiske ligger de just nu på en solklar första plats. Storm har bytt ställe och fiskar nu på en exponerad vasskant. Mycket vind och rikligt med gräs, vilket är perfekt för stora gäddor. Det är också någonting jag gillar att fiska med, det är gäddfärgade beten. Jag har någon sån här tankegång och teori kring det där att ifall de ibland inte är på hugget så ett gäddfärgat bete, om du kan få ett revirhugg att liksom nypa åt den lilla jäkeln att sticka härifrån. Och då lurar jag dem, för det sitter en krok på den. Nu kommer gräset långt ut här. Nu ni grabbar! Nu är det bättre. Nu är det bättre. Där är 97an. Och den gick lös! Nej! Ja, det är bara på igen. Det är bara på igen. Ah. Så är det. Life is a bitch. Det är så jävla farligt när han går upp med huvudet och börjar skaka sådär. Bara försöka hålla lagom press. Ja, det var en 90-fisk. Det var en 90-fisk. Alltså det är inte sant. Det är jävla förbannelse på de där bättre. 2 igår chanser hade vi. Fick inte upp någon av dem. Och den där var ju krokad och klar. Ja, den var krokad och klar. Nej men... Alltså det är så här. Vi använder SIN och DIN för att leta på fälten med det här gräset och speciellt rätt gräs. För man ser det direkt då på down image. När du precis kommit ut på kanten, lagt oss precis, kastat jäms med gräskanten och smäller det. Alltså, det är en sak om du har lite race och sådär att... så att vi hade tagit 2 sådana sista halvtimmen. Och så... Fan! Det där är stor. Den här var riktigt tung. Riktigt tung. Jag tror han tar igen eller? Ja. Helvete vad försiktigt han tog. Kör på en... Kör. Ja, Ser du? Han drog loss stingersen. Den där var riktigt fin den. Han måste simma ikapp. Jag kände bara att jag fick mindre motstånd. Det var inte riktigt slack. Och då misstänkte jag något sopa i då bara en... Den där var riktigt tung. Fuck, nu har vi en fläck här. Det där var det är helt klart tyngre än den första. Det var ingen snack. Vad är det fan frågan om? Den där var fin. Alltså händer det där en gång till, då bryter jag av spöt. Och hoppar i sjön. Simma upp i land och skriker. Om den teorin håller och man får fisk här så... Nu sitter han. Ja. Men den här är inte lika tung som de andra. Nej, bara en... Nej, den är absolut inte lika tung. En 60, då är det lugnt. Ja, 60 ska det nog vara. Det känns jättekonstigt. Det kanske är en stor jävel. Jo, den är lång. Han är lång. Är du med? Ja, äntligen revansch. Han är lång. Jag tror fan den första jag tappat skallen var större i alla fall. Ja, det var. Ja. Fan. Det där var precis tappa en 90-fisk och sen en riktigt tung bara några kast efter. Fick i alla fall lite revansch här med en 78 cm fisk tror jag.
Så nu är vi en ifrån, har fiskat fullt för dagen, så kan vi börja putsa siffrorna sen. Med den här fisken tar Team Storm sig upp på en andra plats. Även Team Westin ligger i en vik där vinden ligger på och det är helt klart mer aktivitet på fisken idag. Har du papegojan på? Ja. Perfekt. För just här, förra hösten, alltså det är jättebra att du har den, för då har vi 2 olika. Fisk? Japp. Bra. Ett liten stöd till att börja med. Papegoj. En fin. Ja, hyfsat tror jag. Ja, lång. Bra. Den var ju lång. Ser du 81? 81. Ja. Ja. Ja, det är bra. 81. Bra Thomas. Bra. Då släpper vi den. Alldeles. Nej! Jag såg. Nej! Fan! Fiska sakta, vad fin. Ja. Fiska sakta. Det är grumligt. Okej. Satan också, den var större än den andra. Var den större? Ja. Men den var aldrig på. Nej. Satans också. Thomas, prova också långa start och stopp. Dra och veva till. Mycket bra metod. Ofta bättre. Ja. Bra Arne. Super. Ja, en fin. En lång. Ja, det är. Okej. Ja. Ja, den är över 80. Bra. 2,88. Tjusigt. Den var större än jag trodde. Jag trodde först inte den var så stor. Okej. Westin plockar sin 3:e godkända gädda för dagen och har en riktigt bra snittlängd. Grabbarna ligger 3:a, men än är klockan bara 10. Söders började morgonen i en lävvik och har bara 2 fiskar hittills. Men nu har de åkt till sitt andra ställe och kör långa drifter längs ett stort natebälte. Ja, bra. En till sån här 75. Ja. Bra. Snyggt. Ja, sitter de. Oj. Jag har inte varit de där längderna vi vill ha ännu, men det är ändå en skön start tycker jag. Jag tycker att vi känns glödheta egentligen. Jag ser man vikten av att hamna rätt också i växtbältena. Kommer vi utifrån och det är helt sterilt, tomt och så precis när vi kommer in till gäddnaten så står den precis här i kanten. Oj. Kan Niklas ha fått på en bättre fisk här? Ja, det är svårt med det här spöet. Jag kör med ett väldigt förlåtande spö, men det är just för att man tappar mycket mindre fisk tycker jag. Security ändå. Svårt. Ja, den är störst idag i alla fall. Det nya området genererar fisk direkt för Söders sportfiske.
Och endast några 100 meter därifrån ligger Team Westin. Eller så var det någon som var uppe och tog någonting. Ja. Jag vann. Thomas. Den är fin. Ja, den är fin. Det var precis där på spottet var den Ja. vände. Den är lång. Oj, den är fin. Mm. Vad rolig hon. Ja. Lu. Fy fan. Över 90. 95. Den är vansinnig. På skedrag. Det var cool, vi såg den i ytan. Mm. Kastade lige ud. Den var upp och var beredd. Chansa inte. Oj. Okej. Ja! 1 meter. Den är stor. En blind Petter. 1,06 va? 1,06. 1,06. Härligt. Dagens andra fisk över 100 cm. Helt otroligt. Westins papper ser fantastiskt ut. 4 gäddor och alla är över 80 cm. Dessutom sitter de inne på tävlingens längsta gädda hittills. Riktigt bra gädda för deras Big Five där de nu har en total längd på 452 cm. Klar ledning. Team Abu ligger 2 på 403 cm, men både Storm och Team Söder Sportfiske ligger tätt därefter. Jag står 5 kilos. Fick de en fin fisk till Stig. Ja. Vi är glada för deras skull. Ja, bra fisk. Då är det som ett brett växtbälte. Sen är det såna här klungar. På vissa ställen kommer komma så jävla mycket växter. Bra! Bättre fisk. En Henke-fisk. Jag kan trycka ner den där pinnen. Va? Tryck ner den där pinnen. Vad sa du? Tryck ner pinnen. Vad heter den? Power pole. Helt okej. Bra. Yes! Lyft upp den. Nej, tack. Tänkte att din förra hoppa ur. Lyft in den. När man får ett hugg på spinnerbait, alltså om det konstant gör mycket motstånd de här skedarna, så är linan jättesträckt. Man får inte den här linbågen som vanligt. Och fiskar vi jörkbeten eller gummibeten så kommer 80% av huggen när man stannar upp och det knäpp och så gör man mothugg. Här kommer hugget med en massa vevar. Många gånger så blir det bara vev och så kommer de bakifrån tar och så blir det jätteslack lina. Så det känns som att veven nästan lossar så gör man mothugg. Eller så kommer de 20% av gångerna som är det här hållet, att de kommer från fel håll och tar. Man vevar, det blir som en sten som åker åt andra hållet. Så att det är beroendeframkallande. Ja, stant invävning. En bra. Ja. Där, ja. Oj, det är bra fisk. Bra fisk, bra fisk. Ja. Jävligt fisk. Jättefint. Ja. Och där, exakt den där behöver vi ha. Den där behöver vi. Kom igen! Släpp inte nu, släpp inte nu. Häng in där, ta det lugnt. Låt den gå och börja skå. Inte dra in den i oven, låt den bara simma in i oven. Inte dra in.
Fan, han tog så jävla nära båt. Jag tror inte den där sitter bra, Henke. Alltså. Det är spinnaren, du brukar sitta rakt ner. Yes! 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 Måste vara 90, eller hur? Åh, vad skönt. Trycker det i pinne. Söder Sportfiske tar ett jättekliv. Senaste timmen har de börjat ösa upp gäddor på deras spinnerbaits. Dessutom med en ruskigt fin snittlängd. Skönt för Söder Sportfiske som tar över ledningen från Team Abu. Jag måste säga en fantastiskt rolig grej. Det är att precis när Westin drog, när de låg och fick en fin fisk, så åkte vi in exakt när de fiskade och drar typ 5 kast och får den på spinnerbait. Vi tänkte, de har inte sett en spinnare där, så nej, funkar. Jävla underbart. Asbra. Any way you want it, that's the way you need it. Snyggt, bra fisk eller? Ja, den där. Ska jag hova den härifrån? Ja. Nej, okej. Kom här. Jag är med. De är kämpaglada. Ja! De står i det där gräset. Men det tar en stund att lura upp dem. Den där är okej. Den där kan vara vår minsta i serien. Ja, en hyfsad redan. Macpike tånglake igen. Yes. Det är bara det här de hugger på. De stora. Nej, fin Håkan. Humöret är på topp idag i AB-lägret och de fortsätter att bättra på sin totallängd. Det de inte vet är att de andra lagen också fiskar bra och det är nu bara 30 minuter kvar till rapportering. Nu sitter en bra! Ah. Mikko! Ja, lugn. Jag håller på för fullt. Så, bra. Sätter du foten där? Nice! 77. Tog på ripprigger, pike, rippkärd. Fina gäddor. Mikko har ju fiskat. Han har varit het. Men vi har haft lite oflyt med att de har liksom inte riktigt tagit. Så vi har haft lite tungt här ett tag. Storm bättrar på sitt resultat med några centimeter. Men det räcker inte för att gå om någon utav teamen. Det är väldigt jämnt och Westin har ett fint resultat trots att de inte ens fått sina 5 godkända gäddor än. Eller så ligger de precis bredvid, va? Ja. Ja, den är fin. Thomas. Det är skidrakt. När det är vindstilla. Okej. Kom här, men... Ja. Tack. Där satt Westins 5:e godkända gädda och de ligger nu på första plats med hela 448 centimeter.
Ja. Oj! Den är fin fisk, Ronny. Okej. Skit i draget. Lämna stangen. Den sitter löst. Okej. Jag tar den lite fram. Okej, var beredd. Oj! Kom igen. Okej, kom igen. Ja! Yes! Vägglöst. Så helt väck. Lossna Han är nu. helt väck. Bra. Okej. In. Så. Vänta, jag håller. Kom, vänta. 94. 94. Fan Thomas, varje centimeter är viktig. Helt otroligt vilken avslutning från Team Westin. De bättrar på sitt resultat med ytterligare 13 centimeter när det nu är dags för lunchrapporteringen. Det är här teamen får veta hur de andra har fiskat. Efter en grym förmiddag landar Team Westin på 461 centimeter och deras ledning är ett faktum. Team Storm, vinnarna av gårdagens batalj i Trosa, har fullt papper men ligger rätt långt efter Westin med en totallängd på 360 cm. Nästa team, Abu Garcia. Med 2 riktigt bra fiskar ligger de på 398 cm vid lunchrapporteringen. Här har de helt klart potential för en stark placering när dagen är slut. Sist men inte minst, Söder Sportfiske. De har en fin snittlängd men saknar i nuläget en toppfisk. Med 423 cm placerar de sig 2:a där halva dagen är fiskad. Och så här ser Big Five-ställningen ut i nuläget. Men nästa vecka händer det grejer. Missa inte det. Oj då, det var riktigt jävla bra det. 461. Det är riktigt bra. Ja, det var fantastiskt bra. Bra ändå. Ja, det är bra. Just nu är vi 2. Ja, just nu är vi 2. Men vi får gå för storfisk då. Måste det. Sen är frågan nu då, Radog, spinnerbait. Du kan alltså sätta frontmotorn på 6:an, liksom bara gå och burna. Men vi ligger rätt där. Vi kommer komma ett också. Det är garanterat. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Do you understand? Ja, nu är vi på Hunter Down resten av teamen alltså. Ja. I'm a wanted man. Och nu I tittar vi! got blood on my hands. Bra Tobbe! Do you understand? Nej! Fan! Jävlar! Du behövde inte sant. Jag bränner den också. Vi bränner ju varenda jävla fucking fan fisk. Jag tror de fick en nu. Nu kommer Westin till vårat hotspot här. Vi ses nästa vecka, samma tid och samma kanal. Glöm nu inte att prenumerera. Oj. Är den stor? Det här är hur stor som helst. Precis hur stor som helst.